Ja, dags för andra halvlek. Kävlingen börjar med boll. Förutsättningar är att vi har 43 leder med 11-9. Kävlingen så två ner. Väldigt listig boll. Knappt studsar. Ja. Gäng. Han stänger sig 25 minuter till. Konferera här. Ska se vad domarna blir av. Kan filma lite publik kanske. Till på Jacke och hälsa på. Det är kul där. Tackar för dags. Ja. Ska det gå? Anton! Paus. Inte vi brukar ha kaffepaus mitt i matcherna. Utvisningen. Oj, oj, oj.
se. En liten stund.